Jag var på väg till Konsum för att köpa mjölk, men istället fick jag en fisk. Så jag våldtog hennes barn. Jag praktiserade på ett dagis när jag var yngre. En förälder frågade hur mycket klockan var. Så jag våldtog hennes barn. Om man våldtar barn får man i sin dagliga mängd av C-vitamin. Jag var på studiebesök på Lindvalls kaffe, samtidigt som en skolklass från Haninge. Jag råkade kliva en pojke på foten. Sen blev jag våldtagen av ett barn. Jag var på en fabrik för barnarbete, men ett av barnen avslöjade min förklädnad. Jag pallade inte trycket och våldtog mig själv i ansiktet.